Ikväll så sänds dokumentären om en av våra mest framgångsrika företagare. Ja, han heter Ingvar Kamprad och allt började som en exklusiv intervju, men det ledde senare till just en dokumentär. Och vem var det som stod för det? Jo, Jesper Börjesson, vår kära kollega som träffade IKEA-grundaren inför hans 90-årsdag. Välkommen Jesper. Hallå, hallå. God morgon. God morgon. Vad kan du berätta inför dokumentären Jesper? Jag kan berätta så att vi fick frågan om vi ville göra en dokumentär eller vi började fundera på det tidigt i våras. Och då tänkte man, vad ska man göra? Vad kan man berätta om den här mannen som inte redan är berättat? Men det finns ju en hel del. Och då tänkte vi, en grej vi valde att berätta, det var den här unika situationen som finns där IKEA liksom har sin huvudverksamhet i Älmhult, där jag råkar vara ifrån också. Mm. Inte så långt ifrån där du är ifrån. Älmhult, 16 000 invånare. 5 000 drygt jobbar på IKEA. Mm. Alla bor dock inte där. Men, så det är liksom som en ett par, 3 000 som pendlar varje dag. Ni kan ju tänka hur mycket det präglar liksom ett samhälle av Älmhults storlek då. Mm. Så det är en story. Och den andra storyn handlar ju om Ingvar Kamprad, både hans liv men också min resa att få träffa honom igen. För det var inte säkert att det skulle bli så. Mm. Du ska få berätta mer om det sen, men när du är inne på det här med hur det påverkar orten Älmhult så ska vi titta på ett klipp ur din dokumentär som handlar just om det. 3500 åker till Älmhult varje dag för att jobba. Är du kommit every day från Malmö till Älmhult? I have my wife and two sons who are staying with me in Sweden, and all of us live in Malmö. Nice place here, and people are very kind, yeah, very friendly. And but it's how to say, if you want to spend weekend, actually, you can choose other, you know, city, yeah. Håller du med om det? Ja, men Kanye West valde ju att vara i Älmhult igår så att någonting hände där. Verkligen. Ja. Nej, men det är ju det man ser när man går på gatorna i Älmhult. Där finns folk från Afrika, från New York, från Japan. Vi var hemma hos folk från som har flyttat från Mumbai i Indien till Älmhult. Mm. Så det är en ganska häftig grej. Men hur var din resa till att få möta honom? Han är ju till åren kommen ändå, ja, får det man säga. Min resa började väl egentligen 2003 eller något, när jag gjorde min första intervju med Ingvar Kamprad. Sen dess höll vi faktiskt lite brevkontakt. Kontakt. Här är lite brev från honom. Väldigt roligt. Det är riktiga brev. Så att, det var hans sätt att kommunicera. Och det, han ville ta det oss emellan på något sätt. Och det tyckte jag var ganska... Ja, så det är handskrivna fina brev där vi bestämde hur vi skulle träffas. Sen så har jag gjort någon intervju 2008 och så vidare. Men sen har det varit ganska... Ja, sen har det inte gått på några år. Så att, jag var inte alls säker på att det skulle bli så. Och det var osäkert in i det sista. Han är ju trots allt snart 90. Det är hälsa och det är såna här saker som också hänsyn till. Hur är han? Han är en mycket trevlig herre med ett gott minne och en stolt enkel smålänning får man väl också säga. Men han har alltid haft bra tumme. Ja, här har vi bilden. Ja, det är hemma hos honom då där vi var utanför Älmhult. Han har alltid haft bra tumme med media ska man säga. Mm. Väldigt duktig på att ta journalister. Så det får man också tänka på. Det har ju varit det har inte bara varit en framgångssaga. Nej. Det har ju varit en del tuffa grejer bland annat med hans politiska bakgrund. Mm. Det har väl varit avancerad skatteplanering som har kommit upp och privat har han ju också gjort en resa. Och det tar du upp i dokumentären. Ja, men det måste man göra. Det är ju en fantastisk framgångssaga. Men jag ställer frågan också till honom hur han tycker han har blivit behandlad genom åren av press och så vidare. Så att, det måste vi ju såklart ta upp. Men det är ju framförallt en framgångssaga. Men jag tror inte att han kanske hade blivit den han är idag. Men han hade tvingats ta hand om en del negativa och tuffa saker också. Mm. En sak som man tycker är lite negativ eller åtminstone lite orolig vet jag efter att ha tjuvgluttat i dokumentären, det är det här med IKEA och Älmhult. Om IKEA skulle försvinna ifrån orten. Alltså en del tänker, du är 90 nu, du kommer inte finnas i all evighet. Alltså var en del kanske lite rädda för att IKEA ska lämna Älmhult när du inte finns längre till exempel. Det kan man säga att det är jag också. Om utvecklingen av någon anledning tvingar oss att lämna delar av den verksamhet vi har i Älmhult idag någon annanstans. Och sedan är det lätt att det fortsätter så att Älmhult inte får den betydelse som jag hoppas och drömmer om att den ska få ha också i framtiden. Mm. Så det är väldigt viktigt för dig att Älmhult kommer fortsätta vara en central del i IKEAs hjärta? Jag bygger hela vår verksamhet på det. Alltså jag känner ju att man kanske är lite hemmablind. Att man, alltså den resan han har gjort och det företag han har byggt upp, det är ju så
obeskrivligt stort. 170 000 anställda i världen. 350-320 varuhus någonting. Så att det är ju vår största svenska entreprenör. Och det är ju det porträttet vi vill teckna också. Så att, men det var ett kul möte att träffa honom igen. Och han är 90 år, men han var knivskarp krutgubbe den dagen i alla fall, kan jag säga. Ni har fått små doser av Jesper Ingvard. Ni får mer ikväll klockan... Klockan 21, TV4, direkt efter Mästerkocken. Så sitt kvar då, tycker jag. Ja, och titta på dokumentären om Ingvar Kamprad. Tack så jättemycket, Jesper. Tack.